Famous. Sprit. 70 spänn. 70 mörtar. Vin. $65. Kranvatten 38. Det är som att bli rövknullad i frysdisken. Något sånt där tror jag att det är. Nej, fy fan. 2 träben har man. Jag får dansa lite med Helena eller Roland som får lära mig. Nej, jag vet inte. Det är inget vansinne. Umla ner det för fan. Får jag vatten ur den här?